the rain, I'm singing in the rain. Nej. Hallå, hallå Örebro. Fredrik på parken heter den här. Ah, sköna maj med sitt omväxlande väder, eller hur va? Ja, men snart är det slut. Vi ser fram emot varmare tider som kommer. Redan nu i helgen faktiskt. Och vet ni vad? Om ni inte har några planer för helgen så tycker jag att ni ska ta och bege er ut till våra vandringsleder. Till exempel i Kilsbergen, Oset eller i Järleån. Vet man inte hur man tar sig dit? Då kan man gå in på naturkartan.se och så söker man på Örebro kommun. Kan man inte ta sig ända dit till de här vandringslederna, då tycker jag att man kan ta sin cykel, skateboard eller en kickbike. Och så tar man sig till Tybleparken. Där finns det en sån här pump track. Där man ska pumpa liksom när man cyklar. Komma över guppen och det. Och sen finns det ett utegym. Så då kan de vuxna passa på att träna medan barnen tar och cyklar runt. Och sen så finns det också en stor lianbana med stora traktorer och annat roligt. Och så finns det såklart en liten lekplats för de mindre barnen där. Så ut och lek! Så, om ni inte har någonting att göra, passa på och stick dit tycker jag. Ha det bra så länge! Hej då! Sköna maj, kom